Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Vi har faktiskt öppnat ett ikonpack, vårt första, den här FIFA:t. Och det har varit en riktig jävla win, det kan jag ju säga på en gång. Och ni kommer njuta av den. Så jag har det och avslutet av Weekend League. Och ni vill inte missa det playerpicket som jag fick den här Weekend League. Det är fan det sjukaste playerpicket jag har fått någonsin i alla fall. Men innan vi hoppar in i den här videon och kika på det, tycker ni ska lämna en like. Glöm inte att subscribe, jag har sett många utav er titta på mina videos, subscribar inte. Kom igen nu, var en bro, tryck på subscribe-knappen. Får ni njuta av videon nu? Ska jag ikonpacka, det kommer inte ikonpack. Är det World Cup Hero, eller är det World Cup Ikon eller? 87 plus base slash mid, den måste vi göra. Icons har, ja men de har ju tappat en del för att de har gjort så mycket promokort. Tidigare så var Icons så jävla överlägsna guldkorten liksom. Åh, vilken räddning! Tjena Leo i läget. Ingen julkalender då? Nej, det blir inget. Dels så ska jag resa till USA, så jag har lite annat för mig, men jag vet inte. Alltså, den typen av koncept har ju liksom så här försvunnit lite på YouTube. Det har ju gått ifrån lite att man förlorar, eller att man har folk som följer en kanal liksom. Utan att det mer är så här, ja, de klickar på den video som kommer upp i ens flöde liksom. Den grabben spelar skit irriterande för han bara håller i bollen. Nej! Hur går den fram? Nej, alltså, den går helt perfekt i den passningen till honom. Jag blir så irriterad för han gör sådana dåliga beslut. Men han, det går bra för honom ändå. Jag förstår inte. Alltså, jag stänger liksom den ytan för honom. Men så blir AI liksom löser passningen så den går runt. Åh, herregud, han har inte fått straff. Det sjukaste jag sett. Hur får han inte straff? Men, alltså, hur kan han täcka passningen? Jag förstår inte. Alltså, jag försöker verkligen ta bollen. Och det går inte att slå en passning eller göra ett skit. Snälla. Yes. Woo! Från att han får en frispark i 89:e. Så jävla pissspel alltså. Så jävla pissspel. Jag är så jävla trött på skiten. Jag blir så arg. Jag vet inte. Jag känner till att bry mig. Jag blir så arg samtidigt. Kolla liksom där. Den där passningen är stängd. Och den, kolla lilla, lilla utbackningen han gör där. Helt perfekt bry också. Men den där passningen är stängd. Ska inte gå igenom. Varför står det 9-2 helt plötsligt där? Det där kan inte stämma, det måste vara en bugg. Men som är ansvariga. 4-1, jag har ingen minnen om att jag ska 4-1. Julen är här, där, den är underbar. Och med första laget så förlorar vi semifinalen på straffar. Andra laget så förlorar vi B-slutspel någon gång. Ja, nu kommer jag ihåg. Nu kommer jag ihåg, ja. Det var den där matchen, ja. Det var när ni ledde 4-0 i första halvlek, eller hur? Men det var i andra laget. Men det, ni ledde 4-0. Ah, jag kommer göra mål! Alltså, det är helt otroligt att stå 2-2. Jag klarar inte av den här skiten längre. Ja, det är mål. Titta där. Alltså, oh my god! Ja då, ta griden! Jajamensan för den Mbappé. Vadå, ska jag försöka förlora eller vad du vill att jag ska försöka göra? Jag var inte. Man bro. Ja men snälla någon! Nej. Fuck asså! Alltså. För att jag drar på teampressen. Det är bara därför. Och det är för att han spelar så jävla långsamt. Men jag tror att jag skulle ångra mig när jag blir äldre. Om jag inte gjorde ett seriöst försök att bli fotbollstränare på hög nivå liksom. Precis när jag blev klar med min, vad heter det? Uppsats. Min C-uppsats. Jag tror inte att alla känner så. Att, så här, att de vet exakt vad de vill göra och att de är jättepassionerade över det. Så jag känner mig ändå väldigt tacksam för det. Är det lördag så är det. Nu jävla boys, nu är det ikon som gäller här. Ska du på AIK Södertälje ikväll? Nej, det ska jag inte. Nu kör vi! Vi börjar med Wales då. Vi börjar där vill vi inte att det ska tas ut. Och det gör det inte heller.
Det här är fel låt för att köra det här. Jag måste köra något lite mer dramatiskt. Fan vad det är. Är det någon som kan någon dramatisk låt vi kan dra på? Det ligger något tull i Stockholm. I stan. Men så var man barn, då tänkte man inte alls, nej. Det räcker, fan, är det någon som kan någon bra dänga eller? Jag vet inte vad det skulle vara för någonting då. Oh, here you are. I was like, something is in the apartment. Like, to lock the door. Jag tänkte väl, jag bara, någonting är skumt här, skitsamma. Vi kör den här rouletten nu i alla fall. Det är ingen från Wales. Var på pingisträng imorgon, då var det många från, okej, okay, ja. Finns det några ukrainare då? Ingen Cheva. Har vi någon mer härifrån? Nej. Har vi inte, va? Okej. Sweden då? Nej, det var ingen Henrik Larsson. Det tackar vi för. Daggan då? Ingen Daglish. Serbien, Vidic. Finns Vidic? Alltså det är några som har försvunnit. Jag vet inte vilka som har försvunnit. Ska vi se. Vad har vi mer då? Nej, inga mer där, va? Ryssland. Ingen Yashin, det tackar vi för. Irland, ingen Keen, tack. Tackar. Rumänien, Hadji. Ingen Hadji, tackar vi för. Nordirland, George Best. Ingen Best. Nigeria, nej just det, de finns inte. Han är ju omgjord nu, ja. Mexiko, tack. Ingen från Mexiko. Okej, okay. Då fortsätter vi då. Är det en Pukadol kanske? Ingen Pukadol. Han var väl rätt glad över förra året när vi fick puckarollen. Japan finns inte längre. Ivory Toast då? Nej, det blev inga Ivory Toast den här gången. Danmark. Åh, oh, herregud, det var alldeles för lång paus. Alldeles för lång paus. Alldeles för lång paus. Alldeles för lång paus. Ghana då? Ingen Michael S. igen. Okej. Okay. Kamerun, Samuel Eto'o. Ingen Eto'o. Ingen Peter Cech. Kroatien. Ingen kroat. Bulgarien, Stoichkov. Nej, ingen Stoichkov. Finland, Finland glömde jag, ja. Finland glömde jag. Litmanen, nej, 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 nej. Tack. Herregud. Herregud. Ingen finne i alla fall. Det tackar vi för. Vad har vi mer nu då? Vi har... Om vi har här, nej. Australien, nej. Det är inga här, eller hur? Okej, okay, då är det en topp 9 då. Då är det en topp 9. Det tackar vi för. Uff. Nej, vi köper den här, Mats. Det blir bra. Tack ändå för tipset. Okej. Okay. En topp 9. Så vi börjar med Holland. Vi börjar med Holland. Min hjärtattack där. Tråkigt. Tråkigt att inte vara en holländare. Mitt hjärta där. Positionen är, vi skiter i positionen. Portugal. Ingen Eusebio. Är det en Payne? Ja, det är ingen spanjor, det tackar vi för. Italienare då? Ingen italienare? Är det engelsman? Jag vill inte ha en engelsman. Tack! Åh, herregud. Okej, okay, det är alltså en argentinare, brasse eller fransman. Har vi tagit Tyskland? Ja, det hade vi. Argentina, fransman eller brasse? Argentina? Ingen argentinare. Det är en brasse eller fransman. Det är en brasse eller fransman. Ta Brasilien. Mitt hjärta. Mitt hjärta. Okej, okay, det är en fransman. Har du tagit Portugal? Ja, jag har gjort det. Det är en fransman. Det är en fransman. Vi är på mittfältet. Den är bra. Den är bra. Mid sidan ändå. Wow. Oh my god. Oh. Midsidan! 5-star. Den är bra, va? Det är en win. Jag ger den en win ändå.
Hjalmar, tack så mycket för din follow. Jävlar, det är en win. Det är en win. Det är en win, så du visslar om det. Klart du får vara decent. Vad kostar på marknaden? Den är bra, den är bra. Jag hade i och för sig väl haft en Cantona. Den hade inte varit så dålig heller. Okej, jag ska inte klaga, jag ska inte klaga. Han är 2 mille, han är 2 mille. Ja. Är det Milinkovic-Savic som försvinner nu, eller? Åh, herregud. Ja, vad kul. Men ikon. Jag vet inte, jag har aldrig riktigt gillat Zidane när jag spelar mål på FIFA. Det är därför. Han går ju rätt in i laget. Och då är Milinkovic-Savic, det är en spelare som vi hade tänkt göra oss av med ändå. Så. Och vi har chans att få rank 1 också. Själv fick jag rush. Åh, nej. Jag har fått många dåliga ikoner i rad nu. Det här var den första winnen på över ett år i alla fall. Från ett ikonpaket. Vi fick puckadollen. Jag vet inte varför jag drar på Team Press på det här sättet, för nu gör han mål på grund av det. Snälla, yes, herregud Mbappé. Fick en CV, grattis Albin. Där sitter den Neymar. Fuck. Åh! Oh! Yes. Offside. Han är offside. Yes! Vilket mål. För dålig passning. Så ja, GG. Yes. Ska vi se här, rank 1 då. Och då har de ju ändrat de här Team of the Week-packsen till Player Picks. Vi får se vad det är. Och 5 stycken 83 plus. 83 plus, det känns ju helt värdelöst. Men vi får se. Tradable va? Är de tradable de här eller? Men, what the fuck? Såg jag precis, wow. Det här är det sjukaste jag sett. Ja, det är ju fodder, det är 90 000, han är ju fodder. Men Messi och Ronaldo. Ronaldo typ så, han är inte tycker bra. Så det är det som är problemet. Och Laporte, ah, ja, men det där tackar vi för. Det där var det sjukaste jag sett faktiskt. Vad i helvete hände precis där? Tackar för det gör vi i alla fall. Synd att de inte var röda. Det hade man velat haft dem. Premium gold pack. Ja, jag håller på att öppna pack och skriva för fan. Tänk att få det i FIFA 16. Ja, det är det som är det sjuka för mig, att jag inte ens reagerar liksom. Men det är inte så mycket att reagera över egentligen. Så att, ja, vi har en hel del annat intressant i alla fall. Det är mycket roliga promos ute och sådär. Så att finns nog en del bra grejer man ska kunna få. Allt det här är tradable i alla fall, de här 83 plusarna i alla fall. Så att se vad vi kan få från de här då. Det är helt nytt, en kroatisk in mittfältare, Chelsea, Kovacic. De här känns ju helt värdelösa jämfört med Team of the Weasen. Så jag kunde ha bytt honom mot min Hakimi i och för sig, som man har den first owner. Men han är ju tradable. Här har vi åkat i alla fall. Spanjor, CM Parejo, 86 i alla fall. Den är ju fin. Trippier, Pau Torres. 1 och 2, fan. Ska vi se här då, 5 stycken, det är några fler här. Så vi har ju 100 kopacks också såklart. Och de är ju finaste i ranket. Vi har walkout igen, titta där. En portugisisk centerback. Okej, titta där, Ruben Dias. Han var ju dyr om dagen, var inte det? 45 000, ja han säljs. Ja, de har gjort okej, 50 kopack och 2 stycken ultimata paket. Här kan vi få någonting riktigt fint. Kan vi inte få någon så här promo-kort från de här där världen. Ja, är bra ändå. 86, det är walkout. Chesney. Packar Ronaldo, kul. Men han är ju inte värd någon. Vad kostar han? 90 000 va? Jag sålde honom för 2 veckor sedan för 350 tror jag var. När jag packade honom. Ultimat paket här nu då. Kolla här nu då. Vad får vi från det här? Spanjor. Cam. Davids. Ultimat paket 83. Ska vi se här. Sista paketet vi har. Ultimata paketet här nu. Snälla ge mig ett promokort. Nej, men det blir en walkout i alla fall. Det blir en fransk målvakt. Lloris. 87 ändå. Helt okej. Jota fick också tradable igen då. Och en jävla massa såna här. Ja, det vart ju en Zidane. Otroligt bra. Och sen även där Play pick Messi eller Ronaldo. Tråkigt att båda är fodder dessvärre. Men det var det är FIFA nu för tiden. Men för tack för att ni kikade på den här videon. Glöm inte att trycka en like och subscribe på min kanal för mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra på allihop. Ciao.